Hejsan allihopa, välkomna till en helt ny video på min kanal. Och idag så tänkte vi åka till vår Jonathan. Kusin Jonathan och fira hans födelsedag. Så han fyller 25. Ja. Så vi kör klickmagi dit. 1, 2, 3. Nice. Nej, han är här. Ja men då kör vi. Ja. Jag tappar handskarna som vanligt. Här har vi förrätten. Oj, jag tror jag glömde bestick. Jaså, här sitter du. Oj, så. Ska jag äta? Coolt Nils. Det är väl rätt ställe där slipsen ska sitta. Coolt men inte coolt. Men det är inte stort. Nu har vi ätit maten och det var gott. Och nu är det dags för efterrätt. Det blir ostkaka. Vad tycker ni? Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni gillar den. Och tumma gärna upp och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Så hej då!